Hej. Jag heter Nisse Munk och jag står här Valborgsmässoafton 2001. Och nu undrar ni kanske varför jag sätter upp en skylt här mitt i skogen. Men det är så att jag står mellan Högbergs gamla affär och Hinsäng. Och här går gränsen mellan Åshyttan och Ringshyttan. Och jag kan säga att direkt nedanför mig här på sidan här så har vi den nedre kärn. Då vet ni var jag befinner mig. Och jag vill också hälsa er välkomna till en vandring som vi ska göra nu genom Ringshyttan och en del av Ringshyttans historia. Vi ska träffa Åke Öhrlén som kommer att dyka upp då och då. Och sen kommer vi att tala med en hel del kända gamla ringshyttebor som ska få berätta om hur det var i forna tider i Ringshyttan. Så jag säger än en gång, välkommen till Ringshyttan och vår vandring i bygden. Nu har vi förflyttat oss, jag och Åke Mossberg som står bakom kameran, upp till den plats där Valborgsmässan ska firas i Ringshyttan. Och jag sitter här tillsammans med Otto Fransson och jag skulle vilja fråga dig, Otto, hur länge har man haft Valborgsmässofirande här? Ja, i byn har vi ju alltid firat, men den här platsen, 1982, så byggde vi den här klockstapeln. Och klockan är tagen ifrån den gamla verkstaden, gruvverkstaden. Och den invigde som sagt var 82. Sen den tiden har vi haft firandet här. Och vi har en ganska fast tradition. Vi har en grov nordsvensk med en riktig kusk som samlar ihop ungarna uppe vid gamla garageplan. Sedan när ungarna är lastade så sätter marschen igång på vägen här ner emot. Och bak, det är de små som åker på vagnen. De äldre ungarna går bakom och bär facklor. Och sedan när de kommer fram hit till brasan så är det mycket viktigt att det är barnen som tänder brasan, inte de vuxna. Under tiden så ringer klockan här uppe och den sätter igång att ringa när hästen syns ett par hundra meter längre bort. Sen när brasan har kommit igång så blir det alltid givetvis ett tal, ett hälsningstal. Och i år så är det Gårdhagen, Peter Gårdhagen som håller hälsningstalet. Sen kommer diktläsning och sen ställer byns ungar varje år upp mycket tappert och ordentligt. Vi kallar dem småbraserna och de uppför lite spex och skojar här uppe på den här platån. Sen delar vi ut lite blommor och skryter ut av folk som har hjälpt till här. Och sedan så är det Roy Svensson som blåser avslutningsfanfaren. På Ringshytteluren, var har vi den? En stor, där borta är det. En lång, 2 meter lång nävelur som tillhör Ringsbyalag. Och det jag glömde säga att han blåser givetvis in själva festligheten också på den där byns egen lur. Ja, nu klämtar klockan i stapeln som Otto sa. Och här kommer hästen med vagnen full av barn. Och så kommer det här facklor. Och jag ser längre bort så är det också ytterligare facklor på väg. Och det här betyder att Ringshyttans Valborgsmässofirande 2001 har tagit sin början. Där. Ja.
Nu. Så, då är jag. Och till och med kornen sår ut i jorden, glatt han arbetar på vallar och vretar. Hoppas att jorden skördar skall giva, giva så givmilt sjufaldig skörd. Fåglarna sjunga och bygga sitt bo. Ja, visst, så var det ju idag. Hörde ni så mycket fåglar det var som sjöng och bo byggde de och... Ja, det kanske inte stämde riktigt det där, men det var väl ingen som var ute och sådde några korn idag, men en och annan potatis. Är ni beredda då? Nöjde all som striden ger och allting som du kring dig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, det vet du ha. I Sibel är det jättebra. Var nöjd med livet som vi lever här. Striden! Striden! Komma för hans skicklighet och nu är han på gång att lära upp flera blåsare i ringsitterluren. Varsågod. Tack så mycket. Tackar. Nu har vi firat färdigt sista april och vi har flyttat fram oss till den 7 juni. Och jag sitter nu här på Ringshyttans hyttbläck tillsammans med Åke Öhlén, gammal Stribergsbo, men nu har du flyttat till centralare delar av Nora. Du har ju arbetat en stor del av ditt verksamma liv här i gruvorna. Ja, inte en stor del, hela livet har jag varit här. Alltså jag började ju som springfas här 1943 på kontoret som vi ser bakom oss här i Stora gården. Och sen blev det så småningom tidskrivning uppe vid gruvan. Och sen kom man ner i gruvan då som gruvmätare. Jag gick bergsskolan och kom tillbaka som gruvingenjör. Och det höll jag på med då tills gruvan lades ner 1967. Så var jag kvar ett år för att hjälpa till med nedläggningen. Vi tog upp material ur gruvan och sålde till de som var hugade spekulanter. Så att 1968, då lämnade jag den här platsen för gott och så flyttade jag ner till, mitt arbete i alla fall, flyttade jag ner till Granshammar, till Ernström Mineral. Så hade gruvdriften varit kvar här så skulle man kunna säga att du skulle ha kunnat gått från springpojke till disponent. Ja, möjligheten har ju naturligtvis funnits, men ja. Jag säger precis som de här andra nu som de intervjuar, det är styrelsen som bestämmer så. Ja. Men, det men visst det i princip gällt så visst har man kunnat gjort det. Ja, det var ju en märklig väg. Ja, nåväl, nu ska vi tala om andra saker här, just om Ringshyttan och namnet Ringshyttan. Var ja, kommer det in? Det är lite delade meningar om vad ursprunget är, men det var så att
en bergsfogde på 1400-talet. Han hette Lars Ringsmager och han var just för den här bergslagen. Och det är säkerligen han som har stått fadder för det här namnet. Det finns en del som säger att Ringsjön, som är nuvarande Dammsjön, den kallas för Ringsjön då i något sammanhang, att det var den som skulle ha varit ursprunget till det hela. Men det tycker jag är långsökt. Men det är ju alltid så här, vad var det först, ägget eller hönan? Mm, jo. Det var ju... Men vi lever efter den tron att det var Ringsmager som var fadder för det. Jo, det är nog kanske det mest logiska att tänka sig. Ja. När byggdes den här hytten? Det vet man inte egentligen, för att hävderna går inte så långt tillbaka. Första gången som Ringshyttan överhuvudtaget, namnet Ringshyttan är nämnt, det är 1520. Och det var en man här som hette Nils Jönsson, tror jag det var. Han bevittnade en gåva från på en gård, Sjögösta, som ligger i Närke, som de hade skänkt till Jungfru Marie kloster i Örebro. Det är första gången som namnet Ringshyttan finns. Men sen 1539 och framöver, då är det mera bekant alltså. Men själva hyttan här, den härrör sig nog säkerligen från 1300-talet. Man tror att den är likåldrig med Västgöthyttan. Och den finns nämnd 1385. Så att det är gammal mark. Ja. Allan Wetterholm, som är expert på de här områdena, han säger, han har ju tagit prov på slagg och gjort sådana C14-analyser på det. Och han har kommit ner i 1200-talet. Så det är gammal byggd det här. Ja. Här susar historiens vingslag. Ja, det gör det då. De äldsta hyttan låg inte ens den här. Den låg inte här, nej. Man tror att den här kom först på 1500-talet, eller kanske 1400-talet. Man har två teorier. En hytta låg i den här riktningen, alltså uppströms med bäcken här. Den ligger väl väldigt nära till hands, för det var ett fall där uppe som var tillräckligt stort. Men sen finns det också rester utav hyttverksamhet uppe vid övre Striberg och nedom gammalgruvan. Och det tror jag faktiskt kan vara en teori som stämmer. Nära till malmen, de hade nära till vatten och det var ju det, och skog naturligtvis. Ja. Och det var ju det som bestämde var hyttan skulle ligga. Jo, det var ju väsentliga delar i hyttverksamheten. Ja, nu är det öppen mark runt omkring här, men om vi nu går tillbaka här till 1890-talet, hur skulle det kunna se ut här då? Ja du, då var det liv och rörelse här. Det var många jon som arbetade i den här hyttan. Jag tror de var ett 40-tal uppdelade på olika bergsmän, för de bröt, eller drev inte hyttan samtidigt, utan de fick ta den allt eftersom den blev ledig så att säga, och allt eftersom de hade tillgång på, själva hade tillgång på malm och framför allt kol. Men det var ett 40-tal då som jobbade här nere. Det var fullt av kolhus och rostgropar och rostugn och cinderspel för den här stora högen som är uppe här. Den, från 1870 då så spelar man upp cindret med ett spel och på 33 år så har den där stora högen bildats. Den här slagghögen. Ja. Det var dåligt med vägar. Man hade byggt väg till Fåsjöhyttan som gick här ute 1853. Man hade byggt Noravägen 1865, alltså landsvägen som går här uppe. Mm. Men i övrigt så var det väldigt uselt med transportvägar. Utan det var mossar och myrar på vintern som man körde fram kol och malm på. En strävsam tid och hård tid. Mycket hård tid, mycket hård. Och det var en
Hyttan alltså var ju centralpunkten, kärnpunkten i det här, och det var någon slags helig mark. För att, jag kanske inte på 1890-talet, men tidigare så var det belagt med straff. Man fick böta 40 mark koppar eller silvermynt och man svor här nere. Och råkar man slåss, vilket man gjorde vid flera tillfällen, ja, då blev det verkligen kännbart för dem. Mm. Det blev hårda straff. För det skulle råda hyttfrid. Man fick inte hålla på med det. Och det var en, jag tror han heter Anders Andersson, en hyttdräng som uppträdde berusad. Och han hade svurit och illfänats här nere. Men han blev då satt i stock i Nora kyrka då utanför. Och sen blev han ådömd då en väldigt hög vitesföreläggande. Men han hade inga pengar. Så då satte de honom på vatten och bröd i 13 dagar. Så det var lika illa att svära i hyttan som att svära i kyrkan? Ja, absolut. Det var det. Det kanske till och med var värre. Ja. Här fanns ju också... Hemman, hur många hemman var det här i Ringby? Ja, till börja med så var det 3 hemman. Vi har då, om vi vänder oss så ser vi nummer 1. Som vi nu kallar för Stora gården. Det var 1 hemman. Sen har vi till här uppe då nummer 2. Och längre neråt här till höger nummer 3 och sen nummer 4. Det var de 4 stamhemman som fanns. Men sen var det ju söner och så vidare som skulle ha sin utkomst och då delade de på det där. Så av 2:an blev det ju 2 stycken fastigheter. Även Stora gården här nere, eller nummer 1, delades mellan 2 bröder. Så här ute på åkern, där stod det ett hus, ett stort kringbyggt hus här. Som revs någon gång i 1870 eller någonting i den stilen. Ja, och gårdarna finns ju kvar och vi kommer längre fram och går lite närmare in på dem. Ja. Ja, nu är vi vid framsidan av det hus som vi såg baksidan av när vi var vid ytbläcket. Och ja, var och en får väl avgöra själva vad som är den vackraste sidan. Och till dig, Åke, skulle jag vilja säga, det här måste vara en välkänd byggnad för dig. Ja, minsann, det är det. Jag hade mina revir, kan jag säga, där uppe i de där fönstren på andra våningen och längst utåt höger. Där huserade jag. Ja, och då var detta Stribergs gruvaktiebolags kontor. Det stämmer. Och då har vi ett namn här som kommer in. Vi har ju talat om Ringshyttan, men så har vi namnet Striberg. Var kommer det in och varför? Striberg, det hette väl från början Stripeberget. Alltså det var randigt berg. Det kommer utav den kvartsrandiga blodsten som bröts i gruvorna runt om här. Och Striberg börjar vid järnvägsstationen här och fortsätter uppåt. Det här är Ringshyttan, men där uppe är det Striberg. Men man har ju envisats att kalla hela byn för Striberg. Men jag tycker att Ringshyttan är mycket vackrare att säga, så att jag tycker vi kör med det i fortsättning. Ja, och jag håller nog med dig. Men den här gården byggdes inte som kontorsbyggnad hos Stribergs gruvaktiebolag, utan den har en helt annan historia och ja, det var en mindre herrgård, kan man säga. Eller? Ja, det var det. Det var ju stamhemmanet nummer 1, det här som jag sa tidigare då. Och från början då så var det ett timmerhus här. Stort, ett tvåvåningshus med valmat tak. Det var så kallad karolinerstil på det så här. Alltså även gavlarna var valmade, alltså avhuggna så här. Och jag tror att det finns rester kvar. Han byggde det här sen, Per-Olof Svensson, som var bygdens store man. Han byggde det här på 1870-talet. Jag tror det var 74, om jag inte är fel underrättad.
Och ja, det var delvis kvar utav de gamla husen också. Så han byggde här utanpå, kan man säga. Och det är stort och pampigt. Och ett skrytbygge skulle man väl säga idag. Men han hade mycket pengar. Och modellen till det här, det har han hämtat från Bo slott. För om ni tittar på gavlarna. Sen när vi kanske åker förbi. Alltså jag vill se den här lilla frontispisen här framme. Mm. De där pilastrar och grejer som finns, det har man också på Bo slott. Och han skulle överträffa alla andra bergsmän som byggde stora hus på den tiden. Och därför byggde han det här. Men det var ju lite väl stort. Uh-huh. Han hade en dotter, ja, han hade väl flera barn, men han gifte bort en dotter här i alla fall, så det hade bröllop. Och då levde hans fru, men hon dog strax efteråt. Och det sägs då att han hade den här bröllopsfesten, då var det ju ståtligt värre. Det var häradshövding och det var alla möjliga som var här. Och då stod de uppe på stora salen som då ännu inte var riktigt färdig. Och tittade ut över dammen här. Och där är det två stycken små öar. Och då säger den här häradshövdingen, tror jag det var, att det var väldigt vackert, de här öarna här ute, hur har de kommit till? Och säger Per-Olof Svensson att jo, den där, den är självgjord, men den där, den har jag gjort själv. Den var alltså anlagd. Men den här sagan, den kunde inte vara hur länge som helst. 1887. Då blev det konkurs för honom och han fick flytta härifrån. Då var han en fattig man. Ja, så glädjen blev inte stor över Nej. Den här. Och det var inte bara han som föll på den tiden. Du har ju hela bergsmannakåren, så att säga, ifrån Yxå, Hammarby och hela faderittan. De gjorde ju så att de skrev på växlar åt varandra. De skulle leva stort och fint. Och då blev det rena dominoeffekten. Ja. Faller en, faller två, faller all. Ja. Ja, det finns så mycket av det i Bergslagens historia. Den stora hävdatecknaren Johan Johansson, som för övrigt är född på fyran som vi kommer till så småningom här. Han säger ju det att de levde ju över sina tillgångar. Han tyckte det var hemskt. Det gamla bergsmansidealet, som han sa, de förr, då räknade en bergsman sig som rik när han inte hade några skulder. Han hade ett eget hem, så att säga, en fastighet. Och som sagt, inga skulder, hur små som helst, det skulle inte få finnas. Och så skulle han ha några plåtar på kistbotten. Mm. Då var han bra. Ja. Men, säger Johan Johansson, det där idealet har försvunnit helt och hållet. Nu ska de ha allt möjligt. Och för våran del ska vi nog inte fördjupa oss för mycket i det här heller, så det går illa för oss, utan vi tar och flyttar på oss. Ja. Och det har vi gjort från den administrativa delen till den produktiva delen, till gruvan i Striberg. Och kan du säga några ord om gruvans historia? Ja, jag ska fatta mig kort. Där vi står nu, det är ju Karls schakt. Och det är den sista laven som vi hade fram då till gruvans nedläggning. Men gruvans historia är ju mycket, mycket längre. Den här tillkom 1900, ja, de började driva schaktet 1890 och laven byggdes 1903. Var klar 1904 med skrädhus och linbanestation och så brann den ner 1905. Och man fick uppföra en ny lave. Och den laven, den var i drift ända fram till 1929. Då brann den laven ner också. Och då uppfördes då en trälave och den stod då fram till 1952 då vi byggde den här. Så att
just den här delen är ju inte så där gammal. Den gamla uppfodringen fanns i den så kallade Bergenfällsschakt i den här riktningen, och det var för stora och lilla kärrgruvan. Så ja, det är korta drag. Ja, ja. Det finns mycket, mycket mer att berätta, men jo, det drar ut på tiden. Det är helt förståeligt. Ja. Ska vi gå iväg och se om vi hittar några gamla gruvjobbare härifrån? Vi kanske glömde några stycken när vi slog igen. Det vet man ju inte riktigt. Nej. Så jag tycker vi går iväg. Ja, vi kallar framåt. Ja. Det räcker. Har vi tre gamla jobbare ifrån Striberg. Arne P. Eriksson, Lars-Erik Svensson och Olle Gustafsson. Och Arne, vad sysslar du med här? Jag var 15 år, så började jag på verkstaden som hantlangare på en smi utan Djurås Persson. Där var jag ju många år innan jag tog in på verkstaden sen och började som på på maskinerna. Jag jobbade på maskinerna i många år där innan jag gick till det som var här uppe i gruvan. Så sista åren var jag 10 år i gruva här nere på underjordet här. Samtidigt så hade jag ett uppdrag som jag hade under hela tiden som var väldigt viktigt. Det var att vara huvudskyddsbud som jag hade. Det var ju det mest väsentliga. Jag skötte ju alla inspektioner som vi hade. Och plus, som du åker minst, alla människor man fick plocka upp ur gruvan tyvärr. 5 stycken som jag vet att jag plockade under i år som jag jobbar med. Annars så jobbar jag med det hela tiden som mekanik. Jag jobbar hela tiden. Jag jobbar ju aldrig på någonting som hade med brytningen att göra. Men däremot åkte man ju runt i alla de här alla beting som de hade. Där träffade ju alla dessa människor och alla skrapspel och alla lok och allt som de hade. Mm. Och sen vattnet. Så det var väl i stort sett vad jag höll på ifrån där jag började i 34 år jobbade jag. Lars-Erik. När du slog igen 1967. Ja. Lars-Erik, du var i verket bland annat. Ja, till slut. Jag var början nere i gruvan som fraktade berg, körde lok, 5 vagnar bakom. Det var ett intressant jobb. Det är nog det bästa jobb jag haft någon gång. Mm. Fast jag skulle inte kunna tänka mig att börja en gruva idag. Men jag räknas väl bland ungtupparna. För jag började 64 och slutade 67. Mm. Så att, i samband med att det... Men på slutet var jag i verket för jag hade opererat lite och grejer. Ja. Det var ett härligt jobb också. Fina arbetskamrater. Bland annat Arne var förman för mig då. Ja. Och då har vi diskuterat ofta. Mm. Olle, du... Ja, jag var ortdrivare på sexan. Jag började 1957 och har bott i 10 år. Att det lades igen. Och det mesta var det handborrning, men på slutet hade jag en borrsax att börja med. I de tre sista år. Nu hör jag någonting här borta. Nu måste vi se då. Ja. Men kära vad detta är. Ja, det är nästan som man blir. Det är nästan som man blir mörkrädd här. På ljusa dagen. Är du kvar än? Ja, jag har lite efterjobb och lite planeringsjobb här nu. Så att jag har hållit ett tag här. Ja. Med fyllehammaren och lagfatet. Ja, jag tror... Hackan och spaden. Hackan och plåten. Ja. Jag tror att du är en sån där evig nostalgiker. En sån där som aldrig ger upp. Nej, man får aldrig ge upp. Det var ju kanske lite otur för dig att vi kom på dig här. Ja, det kan man ju säga. Ja, för här springer du väl varenda dag alltså, och rotar i det här. Ja, det gör jag. Men det är intressant att se det här. Därför att här har vi ju nu hur en... gruvarbetare var utrustad. Du har hjälmen, det är naturligtvis kanske en av de viktigaste bitarna. Den viktigaste biten. Plus lampan. Ja, du måste ju se det. Så vem var tvungen att se någon där nere med. Ja. Och så batteriet då, det är strömmen till lampan. Det stämmer det.
Och nu har du kanske inte att trampa på den där, men ni hade ståhättor. Ja, det var det. Och då var det fyllhammare och laggfat. Det var mycket sånt, ja. Men det tillhörde väl den lite mera förgångna tiden? Ja, det var det. Det var ju annars lastmaskiner. Det kunde ju ligga någon höga till kanten när vi var tvungna att datera här. Mm. Men det var väl inte så ofta. Nej, ni hade lite större lastare. Ja, vi hade lite större hjuldrivna. Ja. Både på räls och på gummidrivna. Ja. Det stämmer. Ja. Vi ska väl tala om att den här gubben heter Lennart Welander. Och du jobbade under. Ja, jag jobbade här ifrån 61. Eller mitten 60-tal till vi la ner då. 67. Mm. Det stämmer. Ja. Jag var med och drev magasin och stigort och sen var det långhållsborrning och så var det väl vi som var yngst åkte på lite tuffare bitar, jag rotdrivare. Det var väl det som jag gjorde då. Mm. Jag jobbar i lag med en som heter Hans Fågler som inte är kvar än, eller är borta. Vi drev ort in i det sista då. Ja. Naturligtvis så måste det ju vara så att ni som har träffat här måste ju ha en hel del att minnas från de här åren när ni jobbar ihop. Ja. Allihopa kan man säga som är med här. Ja, vi har flyttat lite på oss och nu gör vi så att vi släpper loss er ett tag så får ni minnas tillbaka tider som har flytt och som har varit. Jag skulle säga några ord om den här lampan. Det var ju ingen som hade haft den här, sa du, under sin tid nere i gruvan. Men jag är som Fänrik Stål, jag har varit med själv och haft den här lampan. Och där ska jag tala om för att det var inte något trevligt. För att det var, sitter en brännare här, va? Och det var ju karbid i den här och så brann det. Och då förstår ni ju så fort det blev en vattendroppe så slocknade den där. Va? Ja. Så då gällde det att tända den där igen. Sen brände man sig på händerna utav den. Så en gruvarbetare då, han hade aldrig ett hårstrå på högerhanden. Eller om han vänsterhand så var det på vänsterhand. Sen såg man på alla som var nybörjare hur de bar lampan. De bar i kroken så här. Och gick och slängde med. Vad hände då? Jo, då eldade jag upp byxor där hela. Så det är ganska snart så kom de ju på att man ska bära lampan på det här viset. Det var lite några ord om lampan. Sen kom ju de här belysningarna och de var ju bra. Men för de som handfatade, så, som du gjorde här borta, var han inte alls så där särskilt bra. För att när de böjde sig framåt, då rann det ut ur batteriet. Och så fick de enormt otäcka sår, brännsår på ryggen så här. Så att den som handlastade, han fick hänga ifrån sig det. Men sen blev det ju bättre batterier sen, så att ni blev aldrig utsatta för det där. Men lite plåga skulle de ha. Ja, det var ofta läck på. Det var det. Jag kommer ihåg, det skulle vara minnen också. Jag pratade om förut här en pumpare som vi hade där, Karlsson. Den kommer ni väl ihåg? Ja, du kommer ju ihåg den. Han hade ramlat ner i ett störtschakt i sin ungdom. Så att han, det var väl en 100 fattakar i det där. Som han stod sig emellan, så han blev lite tillvriden, mun satt på tvären på honom och så här. Men han var still going strong. Den där han satt precis på samma ställe jämt nere i pumpkuffen. Och där gick ju de som jobbade då på sexans nivå, de gick in åt där. Men sen när han blev själv då, så då lutade han sig mot väggen och somnade, va? Och då gick det att räkna plankorna utvändigt så här, var sitter han någonstans? Jo, han sitter på plankan nummer 6, då tog ju slägga och drömde till i det. Så han har, de har på att slå ihjäl ju. Man tycker han har lin i nog. Ja, likadant så sa han att det skrymtade ner i gruvan, vet du. Det finns ju skrymter, det var gruvmaj och alla möjliga.
Och då hade han en spik som han hängde mössan på. När han satte sig på sin plats, då tog han av sig mössan och hängde på spiken. Då hade ju bara upp hål där, på den där spiken. Så han kom ut en bit på andra sidan. Så när han lagom har somnat till, då drog de ut spiken och ramlade mössan ner. Va? Och sköt in den igen. Va? Och han hängde upp den och då drog ut spiken och så där höll de på. Och det gjorde ju att det var ju skrymt. Alltså. Ja, visst. Han fick mobbing. Ja. Men det var mobbing. Så kan det gå till. Ja. Jag säger bara, det absolut finaste med det här, när man jobbar här, det var uppe i verket när man fick träffa originalet Oskar Lindahl. För det är det mest fantastiska farbror jag har träffat någon gång. Och det tror jag alla här håller med om. Ja. Jag har en till höger om mig, Åker Len, som härmar perfekt. Så det är bara att dra igång. Salig åminnelse. Nej, han var duktig. Han var bra som kamrat. Han var duktig arbetare. Visst kunde han bli arg ibland, men det gick över. Han kom ner till mig på kontoret och då var han riktigt uppretad. Och då bad han att han skulle få säga några sanningens ord. Och det var hyran som han betalade för det där huset i Dalkarsberg. Han tyckte att den kan ni väl sätta ner, för den är ju så, den är för hög så. Och den där huset, den där lägenheten jag har, den är så dragig och dansan och otät sån. Så när jag kom ner här sista gången, då har ekorrar burit ut remmingtongan för mig, så. Då förstår ni att det var gles med den här bräden. Ja. Och då sa jag, vi ska ordna det här, Oskar, du behöver inte vara orolig. Nej. Ja, det finns hundratals. Ja, men det var ett bra sätt att få sin sak framlagd. Ja, visst. Ja. Han var ju jägare, vet du, och det som gjorde det. Det var ju likadant vad han skulle göra, så skulle han ju alltid demonstrera det hela. Jag vet när man kom upp till verket upp i Dalkarsberg, jag skulle hjälpa honom att dra upp några rör. Och vi skulle ha David, han var ju bas där uppe, han sa, jag vet inte, han finns inte, det finns inte möjligheter, så jag får leda månaden där, sa han allihop. Och där gjorde jag, hittade ju honom, han kom fram, vet du, hur jag hade skakbordet bort och kanske, det hade han just precis gjort ett pass, förstår du, så att han var fan i skakbordet, de fick klara sig själva att skaka. Och där kom han upp där, vet du, och han hade käppet fram och pekade. Det var ju mycket, han var ju absolut i sitt liv då, vad han höll på med. Och så var det. Och så är det med mycket som har varit. Så han har ju hållit på mycket. Jag beredde den här historien när han sköt på den här älgkvia som var utåt Betehult där ute. När det åkte upp sodden för dem där ner. Och han tog med sig dit och han var dräng där ute. Han kom dit ut och kom han dit och då hade han tagit med sig en liten dynamitkost och sen väldigt kort rubin så att han ska. Och så, den där älgen, hon kom bara fram, hon var inte rädd, sa hon. Då gick jag ut den där och ut bocken, sa hon, och sen tände jag på det och då gick hon dit och så luktade på det här. Och då sen alla. Och han försvann och rullade runt där. Hon försvann som i svara över äskorn, sa hon. Hon försvann till Garphytta. Såg den där och passerade där. Efter en halvtimme hade de sett det som gick vidare. Ja, men jag gick och tittade på gärdsgården där nere. För det var något som var konstigt. Så att det syntes om det var något på gärdsgården. Jag gick dit och tittade. Var säker på när jag fastnade på öppnaden. Det var själva musa som satt där. Så. Den hade varit stor där. När vi talar om Oskar Lindahl, jag lärde ju känna honom också. Han är väl i särklass, skulle jag tro, den söndagsskollärare som har haft sina elever, eller vad man ska kalla dem, längst. Ja, de som kom från lumpen, vet du, så gick det dit för att jag gått när honom sen i början när jag var 8 år. Sen hade jag hållit på med, vet han, för det mesta så höll han inte så mycket, kanske han kunde till och med glömma Jesus, skulle jag tänka någon gång ibland. Utan då var det mest det här hur många räver han har skjutit. Och då gick det dit på söndagar när de var hemma och hade permission. Då gick det dit på söndagsskolan. Det var mycket vanligt, fulla husen med benhus.
Nej, men då var det mycket där i matkufferna nere i gruvan där, när de satt och berättade sina historier, och det var diskussioner och det var allt möjligt. Det var gemytligt på något sätt. Vi byggde ju en stor fin matstuga med vilrum nere på trean. Och till och med en sån här färgexpert var där och färgsatt. Ja, det var en dyr rackare var det där. Det var ju himmelsblått och rostrött och så vidare. Men var satt de åt? Jo, i den där nersotade orten som de har balkat av med en plankvägg så här. Och då hade de haft de här karbidlamporna då. Och då ställde de satt på dynamitlådor, va? Och så ställde de lampan in under lådan så här. Då var det varmt åt stjärten på dem så. Och där satt jag och spottade snus och rökt, och det var tändstickor, och det var en talle som var så här, du förstår, en arkeolog. Han har kunnat gått igenom det där och sett skikt för skikt så här tillbaka i tiden. Där ville de sitta, och det luktade skunk där inne. Men, var du med och satt där, Olle? Nej, det var jag inte. Jag var för min. Ja, det var riktigt så han fick ta i på skarpen att det ska vara i den här. Nej, du hade en kuffa som de hade uppe på ettan. Där uppe. Ja. Det var inte så mycket, för att Robert Gösta, han höll ju på och drev där nere, vet du. Då skulle ju dra ur för när han hade fått fyllt på mig, så skulle han ju dra. Det var en dansk som var där uppe. Han skulle dra ur där, vet du. Där, när jag gått en timme till, så kom Gösta, vet du, ilsken förbannad. Har du sett den där dansken, sa han. Nej, jag har inte ett dansk. Jag ska upp och hitta på väg upp nu, så jag titta. Jag gick upp och tittade där uppe. Där låg den där fan. Och så sparkade jag på den där, så, för då vet du, då var klockan över 10. Och då sa jag, då är ju för fan ligga och sova här, sa han. Klockan, sa han. Klockan 10, sa jag. Och klockan går fort när man sover, sa han. Ja. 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 Jag tror att jag var så förbannad. Det är klockan berget, vet han. Nej, det skulle ju undan. När du talar om ettan, förstår du, kommer jag ihåg, det var en, han hette Ladman, den där. Han, kommer du ihåg honom? Han hade sällskap med en flicka nerifrån Krakatorp, som Larsson. Och Gustav Johansson jobbar på ettan här. Och han körde berg, va? Och då kom han till Valfrid Gustafsson, som var gruvfogd, och sa, nu kör inte jag en vagn till. Varför det? Nej, det skrymtar där uppe, sa. För de kör ju på nätterna, vet du. Och nej, du talar tok, sa. Jag gör det visst, jag har sett ett vitklätt fruntimmer, sa han där. Och det var Valfrid, han sa ju åt honom att det där inbillar du dig bara, vet du. Men det var på undersöka det där. Då var det Ladman som har tagit, han var så fruktansvärt svartsjuk. Så då tog han med sig den där flickan, och sen gick han ner i det här jordhålet. Det gick och gå ner till ettan på steget. Ja. Då tog han med sig henne ner och ställde henne där. Sen gick han och jobbade. Hon hade ingen lysa eller någonting. Hon kunde ju inte komma vare sig framåt eller tillbaka. Men Gustav, han kom förbi med jämna mellanrum, och i lyset där som fladdrade till, så såg han ett fruntimmer då. Och undra på att han blev rädd. Ja, det var gruvmaja. Och det var nog mycket sådana där saker. Kanske inte på det här viset. Men du vet, de var skrockfulla. Ja. Bergendahl, som var disponent här. Jag var med honom nere i gruvan, och jag har alltid gått och småsjungit och vissla för mig själv. Men han sa åt mig på skarpen att någon vissling ska jag inte vara nere i gruvan, inte så. Hon var ju tyst. Och jag frågade, varför? Ja, men då visslar man bort malmen, sa han. Jaha. Men, ja. Ja, det har varit ingen malm, det är inte. Nej. Det var ju ingen lyser. Ja. Det fanns ju inga lampor där uppe. Det var ju mörkt. Jag var uppe en gång och gick ner i inspektion dit upp och var bra långt in, vet du. Och då slocknade lampan. Det hade varit i mörker. Det fanns ett sätt att ta sig den. Det var till krypa, vet du, och följa rälsen. Jag visste ju på ett ställe var den växer. För det gick den ner i ett störtskär. Så jag fick ju känna när jag kom till växel, vet du, så jag gick förbi växel, så jag kom. För då kom jag fram till matstugan, och där fanns det ljus. Mm. Men där fick jag krypa. Jag visste, det var ju så svart som en säck. Ja, det fanns. Så för försöka på alla sätt veta att man skulle klara. Men det är lustigt med det här med... Det var bet när det var gruva. Nej. Med lampor. Jag vet när jag slutade 67, om det tappade någon under soffa, då sökte man med huvudet.
Då hade man den där pannlampan på sig. Ja visst, man var så van vid att söka, så då sökte man och... Ja. Och det sitter i igen, tyvärr. Du söker, du lägger dig ner och söker. Du tror du har pannlampan. Nej, jag letar efter och letar efter. Ja, ni tycks ha trivts bra med jobbet. Jobbade tydligen bra tillsammans. Som var duktig, det var ju Gustav Wien. Som var så fruktansvärt stark. Han kunde ju ta den där, hade ju sådana där knämatare som de hade. Han kunde ju ta den där och bara sacka upp utan vi. Och han arbetade så sakta. Så många skulle kunna tro att han tjänade bäst utav alla jord. För han visste precis att varenda hår skulle sitta där. Han tjänade bra. Om vi kom dit i honom vet, och skulle tala vid honom. Han hade aldrig brått och satt han sig på låda. Och nu ska vi tala i stund, så vi har talat i minuter. Så det var inte så där att han hetsade fram. Nej. Och jag såg först, han var ju så stark så det var något fruktansvärt. Det var han som var så stark i nyper. Ja, han som nöp på fingern på en, vet du. Som han, det var ju den här tysken som... Inte Hans Fogler, utan Klas. Som gick och ville dra fingerkrok med alla. Och han var ju stark, så han drog ju upp de flesta. Och sen håller han ju på att tjata med Gustav Wind. Och till slut så, då stack väl Gustav fram näven och skulle dra med en. Och han bara nöp till, så nagelbandet sprack på Klas. Sen ville han aldrig dra fingerkrok mer med Wind. Jag kommer ihåg, Helmer Prins var ju lite stöddig. Ja, men han var ju lite bas på slutet. Och han stod och jäklas med, det var ju Hjalmar Johansson och Gustav Wind som jobbade. Det var klockan 4:45 på morgonen. Och då i alla fall, han höll på att jävlas med Gustav Wind, vet du. Och då, vet du, där blixtrar bara till. Så fick han tag kring kroppen på Helmer. Sen gick han ända uppifrån omkring där borta. Och ut här på gården. Sen gjorde han så här. Han låg i snödrivan. Det är absolut sant. Han vägde sina modiga 90 kilo. Ja, men du vet att han sa att prinsen kom inte fram. Han kom inte helt utroligt. Ja. Hur var stämningen här sen när 67 kom och det kom meddelanden om att driften skulle upphöra här? Det var väl ingen särskild avstämning. Det var väl, ändå så var det väl lite trist då för att det var ju en fin arbetsplats och jag tror att alla som arbetar under jord, de trivdes under jord. Och det fanns ju inte så många gruvor som en kunde söka arbete till eller på. Så att för min del, det blev det ju Nitro Nobel. Och några av dem flyttade väl upp till Grängesberg. Ja, Dalagruvorna överhuvudtaget. Dalagruvorna överhuvudtaget. Många till Stockholm på anläggning. Ja, anläggningsarbeten. Och västkusten. Ja, fullt rätt. Men visst var det en tråkig bit. Det var det ju, definitivt. Var det här den sista gruvan inom det här området som lades ner? Ja, Persita var ju redan... Året före, ja. Nej, samma år. Samma år. Det var den 17 oktober 1967, så sista dagen som skulle vara här. Men det var på lite innan det rustade av, men 17 oktober var sista dagen. Det står i hans protokoll jag har. Men på den tiden var det ju inte sån arbetslöshet heller, så folk fick ju jobb i stort sett. Alla fick arbete utom disponent. Ja. Han gick ner sig istället, tyvärr. Det var ju det mycket det var. Duktig människa. Jag träffade honom en gång inne på Macken. Han tog ett väldigt kort. Då sa han det. Jag är den enda son som inte har fått något jobb. Och aldrig mer kommer jag få något jobb. Eller så. Alla andra har ni klarat. Men mig gick det åt helvete. Ja, det var tragiskt. Ja, det var det. Han skäggig, förstår du. Han oavardig. Han var ju totalt, förstår du. Han gick ner totalt. Han blev nedbruten fysiskt, både fysiskt och psykiskt. Det gjorde han. Jag vet, det människa, vet du, som var så duktig för honom. Jag menar, han byggde verket här.
åkte till Amerika, vet du, och skaffade ritningar och allt som skulle vara för att bygga upp ett ävel han hade i huvud. Mm. Och jag menar, det är inte dåligt gjort att göra en sån där, den homeaxeln som du gjorde bort där, alltihop. Jag höll på med det några år sedan, var det färdigt, och det fick det funka så det gick också. Så jag menar, han var ju väldigt duktig, det får man också säga. Han var ju i alla fall väldigt bra också. Han var bäst egentligen när han var gruvingenjör och ingenjör, för att han var bäst egentligen när han var disponent. Jag tror inte det var hans jobb egentligen. Hans jobb var nog mer att vara med ute på marknaden. Och sen har de fallit, kan man säga, den ena gruvan efter den andra i Bergslagen. Ja. Till och med det stora Grängesberg. Ja. Lade ner för några år sedan. Garpenberg är det kvar. Ja. Men det är inte många gruvor kvar i landet. Tyvärr. Och Bergslagen kan man väl säga, det blir väl aldrig vad det en gång har varit. Och det ska de minnas alla som har jobbat inom det här gebitet med tacksamhet. Det fanns ju också en malm som jag har hållit på i 100 år här nere, för att malmen var ju kvar. Det var ju den där sista som de sänkade jord. Det fanns ju kvar på sig, Bergensköld och alla den mark. Det skulle finnas kvar. Det avtog mot slutet. Men visst vi var ju på väg på 600 meter, för vattnet är ju avsett sänkt till 600 meter. Och vi hade inte mer än beräkningsmässigt 100-150 meter kvar till de där malmkropparna. Men då kom beslutet att vi skulle lägga ner. Och då har vi ju lagt ner miljonbelopp på att driva det där schaktet. Så att det var ju lite slöseri med statens medel faktiskt. Men vad skulle de göra? Det var ju inget, när ingen vill köpa den vara som man framställer, vad ska man göra då? Det var ju Brasilien, vet du, och Spanien och Liberia. De, Liberia framförallt. Det var ju de som slog ihjäl det här. Men man ska veta det, vi slog igen som du sa i oktober. Och i mars månad så kommer tyskarna och vill köpa malm igen. Ja. Men inte i den stora kvantitet som de hade gjort förut. Och de begärde att få satsa pengar här och öppna det hela, men då var det stopp. Men verksamheten här är ju inte slut. Det har ju kommit annan verksamhet hit till Stribergsgruvan. Och det ska vi titta lite på. Ni ska tack. Det var roligt att höra gamla minnen. Rune Flodman. Du har verksamhet här nu och du håller på att anlägga en väldigt fin damm här. Och var tar du vattnet ifrån till den? Jag tar upp vattnet ur gruvan 20 meter under nivån, eller 22 var det, ner till vattennivån. Och här har det varit en, jag har inte slidamm, det är väl mull det kallar. Lite avfall ifrån malmen förr i tiden. Och så var det urgrävt här då, och det var ju en naturlig fördjupning och förmodligen ganska tät efter kanterna här. Så att jag tänkte att det borde kunna gå att vattenfylla det här och hålla nivån utan allt för mycket energi, så att säga. Ja. Och se, det här är en liten test jag gör. Ja, och så har du planterat här. Här står det gamla spelhuset och det har jag fyllt med matjorden och snygga tät. Så här ska vi ha lite trädgårdsmöbler när gräs har växt upp. Ja. Och allt detta för att få en trivsam miljö till den verksamhet som du bedriver här. Ja. Och som består i... Det är en skjutskoleverksamhet. Jag hade ju den på Stora Gården tidigare. Ja. Och när jag sålde det så har jag flyttat hit och drivit härifrån. Mm. Och det är även... Jag är ju hyresgäster här också. Det är ju trivsamt för dem också. Ja. Och framförallt kanske för de som tycker om att titta på gammal kultur, så är det ju trevligt att ha snyggt kring sig. Ja, så du kommer att ha byggnader och sånt där, kommer att vara kvar? Ja, det kommer det att vara. Ja. Och här har du då, vad ska vi säga, elever. Ja, just ja. Som kommer de, ja, det kommer inte bara från Sverige, kommer det från... Ja, jag har mycket norrmän här, norrmän och danskar. En och annan finne också för den delen. Mm. Men jag har ju utbildning av instruktörer, jag har... jobba med instruktörsutbildning åt Norges jägar- och fiskeförbund, precis som jag har gjort åt Svenska jägarförbundet här i Sverige. Mm. Och sen är det ju vanliga jägare som jag sysslar
utbildningsmässigt med ja, varje dag i stort. Ja. Och det här det börjar ju för att verksamheten kommer att finnas kvar här i Stribergs gruva. Jag hoppas det. Gruva. Jag hoppas det. Det är ju ett lämpligt ställe att vara på. Ja. Vi har ju stora lokaler i gruvstugan där, så lämpliga lokaler till det här. Det är bara önskar dig lycka till med verksamheten. Mm, tack. Ska vi, Nisse, förflytta oss nu till det gamla vändbrottet? Tycker du det passar bra? Det skulle väl vara bra att göra. Ja. Går vi och tittar på det. Då gör vi det. Och där står vi nu vid vändbrottet till konsten. Det här är det enda utav konsten här som är bevarat. Var låg vattenhjulet som drev det? Vattenhjulet låg nere vid Rättardammen. Och det här uppfördes, den ringshyttekonsten som den kallas för, den tillkom 1856. Så, och det här hjulet, det byggdes om och moderniseras lite grann 1875. Sen gick väl det här fram till någon gång i början på 1900-talet när det blev elmotorer som kunde komma och sköta pumpningen. För det ska man veta att det var pumpen, det var vattenuppfodringen som konstgången ombesörjde. Och här var det då att man har ett sånt här stort hjul här. Det berodde på att man skulle dela kraften. Det kom nerifrån Ringshyttebäcken som jag sa. Och sen vinklade den av upp hit. Och här skulle den delas dels ner till gruvan som vi har ligger ungefär 25 meter in här i det här snåret. Och dels skulle den ner till Storgruvan och Kommunistergruvan här nere. Och då måste man göra på det här sättet så att du kunde vinkla då till olika ställen. Mm. De här konsterna, de hade ju också en vakt. En ja, det hade de. Det hade de. Och det var en mycket ansedd syssla att vara konstvaktmästare. För att det var ju på dem det hängde att vattnet kom upp ur gruvan och de kunde arbeta med den. Och konsten måste ju vakta så den inte stanna. För det kunde ju vara folk nere då och de kunde bli dränkta. Så att konstvaktaren, han hade en mycket, mycket viktig funktion. Och han tilldelade sig allmänhet ett torp och han hade betydligt bättre lön än de andra hade. Mm. Sen berättas det då för att konsten då, det fanns så kallade vipparmar eller vinkarmar som höll upp de här konstreglerna. De där de stod då på vissa avstånd ifrån varandra. Och de där ofta så var den en järndubb mot en sten. Så det blev ett hål då i sten så här. Och sen gick den här, på det här viset fram och tillbaka. Och det där skulle smörjas. Och en smörja som var väldigt bra, det var såna här svarta sniglar. Så att det sägs då att konstvaktaren, han betalade barna, om det var ett öra eller någonting sånt där styck, för de där sniglar. De kom med de där i hinkar. Så det gick ju bra på sommaren att ha det. På vintern så fick de ju smörja då med konsistensfett eller kära. Mm. Så att... Och de här konsterna, de har ju satt sina spår i en del namn också, Konstbacken som ju finns här. Och... Ja, ja, Konstfallet har vi utanför här också. Ja. Sen så småningom då så, som jag sa, så blev det, kom elen till och man kunde bygga ett ordentligt spel. Tidigare så fick också konsten driva ett spel och sen hade man också hästvindar som de spelade upp malmen med. Men när elkraften kom, då kunde man ju utnyttja den på ett annat sätt. Och spelhuset då till den här gruvan, den ligger strax bakom här. Vi ska gå förbi där och titta sen. Och till ett av de äldre spelhusen som inte finns idag, men som vi har en plåt som säger att här har det funnits någonting. Mm. Ja. Ja, då är det dags att vandra iväg. Ja, här blev vi lite överraskade. Skylten här har demolerats. Spettet är nere här och skylten ser ju inte särskilt vacker ut. Och vi
får väl utgå från att det är en skogsmaskin som har gjort det här, för kan väl knappast vara någon bybo som har varit här. Det här talar om att en av de gamla gruvstugorna låg här. Vilken av dem åker? Det var den första gruvstugan, men den byggdes inte som gruvstuga ursprungligen, utan den var spelhus för den här gruvan som vi besökte där borta vid vändbrottet. Och sen när de fick ett annat spelhus för elspel, då blev ju det här onödigt så att säga, och då inrättar man en gruvstuga här. Och de var så pass moderna så att de anlade dusch i den här för gruvarbetarna. Och det var väldigt ovanligt. För i mer en del så fick gruvgubbarna gå hem som de stod och befann så att säga. Blöta och skitiga. Men här hade de möjligheter att duscha. Och det här blev ju sen bostad. Och den sista som bodde här var, kan man väl säga, ett original på sitt sätt. Ja, det var det verkligen. Det var en man med stora vyer. Och han var eko här i hela byn. Han kom ifrån Nora från början. Alltså han är född. Han heter Naverklint. Det är väl inte någonting att sticka under stol med. Han var född i Hinsäng, påstods det. Och sen startade han sågverksrörelse i Nora, och det gick inte så vidare värst bra, så att under kriget så fick han väl någon form av kollaps. Så att han blev lite underlig. Men han var otroligt intelligent, han var framsynt. Han kom med påståenden som man då tyckte var rent horribla, men som idag har visat sig att ja, det var inte så tokigt. Till exempel att kunna köra bilar på en blandning utav kolpulver och vatten. Det var ju ingen som trodde. De sa, oj, vad dum man är. Men det gör man idag. Mm. Ja, inte här, men det finns möjligheter att göra på det sättet. Han läste mycket. Han var duktig på språk. Han pratade både engelska och tyska ganska felfritt. Han hade en otroligt vacker handstil. Han kunde uttrycka sig verbalt bra. Men han var en särling. Bodde själv här. Han gick alltid omkring med en stor ryggsäck på ryggen. Och när man frågade honom vad han hade i ryggsäcken, då svarade han bara det att jag har det som man enligt lag är ålagd att ha med sig. Alltid. Och det var torrskaffning, det var ombyteskläder, torra kläder och så vidare. Utifall man skulle överraskas av ett blixtanfall, så skulle han åtminstone inte svälta och frysa ihjäl. Det där har man ju utbildning i idag. Stämmer. Överlevnadskonst. Där har du återigen framsyntheten på sin person. Han var ju långt före sin tid. Ja, det var han. Och blev betraktad som... Ja, visst. Ja, han var ju en kuf. Mindre, ja, visst. Underlig. Ja, visst. Ja, då är det väl dags att lämna de susande björkarna här och... Så ska och inande myggen. Ja, det är det också. Och vandra bland några av de gamla byggnaderna i Ringshyttan igen. Åh, härligt. Härligt. Luktar det gott? Ja, det luktar sommar. Ja, det är ju sommaren. Ja, verkligen. Och vi har nu tagit oss till nummer 2, eller Norra gården. Och finns det någonting... i korthet att säga om det? Nej, jag vet. Ja, det är ju en av de äldre byggnaderna här i Ringshytteby. Och förmodar att det är en avstyckning gjord. Alltså att det var ett par bröder som ägde då fastigheten nummer 2. Men sen skulle de väl skilja på sig, och då blev den norra gården och den södra gården. Ja, det är ungefär vad jag vet om det här. Mm. Och sen har det funnits ett bryggeri här. Det har det gjort. Ja. Det har det gjort. Och det ser vi här till vänster om oss. Här, med den höga skorstenen på. Varje by med självaktning skulle kunna brygga sitt eget öl. Ja.
Och det gjorde de här. Mm. Och sen fanns det en bagarstuga också där. Så, och sen då på den tiden var nog hela den här flygeln avsedd för några sådana där sysselsättningar. För vi har ju, på den gaveln så finns det väl en utlastningsplats vad jag kan förstå. Där de har skeppat ut ölet så att säga. Mm. Och varorna som har funnits. Mm. Nu är det en lägenhet, en liten ungkarslägenhet där på gaveln. Mm. Och sen under Stripers gruvbolags tid så var det här då tjänste... Det var tjänstemannabostad. Här bodde byggnadsingenjören. Han hette Grönlund. Och jag tror han hette Svante i förnamn. Och efter honom bodde kassören. Mm. Ogård. Ja. Olsson hette han och som bytte namn till Ogård. Uh-huh. Namn till Ogård. Uh-huh. Och efter det då så delade de på den så att det kom in två tjänstemän här. Och sen när nuvarande ägaren övertog det här, köpte det här, så blev det en lägenhet utav det. Ja. Och här är det full verksamhet. Jajamän. Och det är nuvarande boende här på Norra Gården, Kristina Persson. Va? Du är mitt uppe i sommarjordbruk. Ja, igenväxt. Igenväxtland. Det gäller att försöka att göra något. Åke kommer för nu. Något av. Nej då. Något av. Jo, det varenda rynka syns. Ja. Och det hör vi ju på dialekten. Och du har talat om, jag vet att du kommer ifrån Blötberget. Ja, du, fast du är jag... Dalkulla inflyttad hit. Fast jag tycker att jag har mina rötter i Grangärdebygden. Ja. Eftersom min far födde och uppväxt i Skattlesberg. Ja. Och gick i skola för Dan Anderssons farsa. Ja, och det är en intressant sak. Och sen, lite och sen jag och min man och flera i Blötberget. Vi gick ju i skolan för Dan Anderssons fru, Olga. Ja, och det där är intressant för mig som har jobbat i 21 somrar vid Dan Anderssons minnesstuga. Ja. Men sen kom du, när kom du hit till? 64, och då kom vi från Yxsjöberg. Ja. Och det var ju ett familjeföretag. Ja. Som så, de bröt ju gelit. Ja. Så du har blivit, kan man säga, akklimatiserad västmanlänning nu? Ja, det har jag. Jag har ju bott här längst mitt liv. Och du trivs? Ja, det gör jag. Tillvaron? Ja, ja. Maken är lite skrasslig, han är på avlastning ibland. Ja, ja. Mm. Ja. Då ska du få fortsätta ditt jobb här. Lycka till och förstör inte för mycket, för jag älskar såna här vildvuxna grejer. Ja, det är ingen fara. Det kommer nog att växa lite. Ja, vad säger vi om det här? Det är lite knappa uppgifter. Ja, det är precis som det var på den förra gården där. Jag känner inte så förfärligt mycket till det. Men de där två gårdarna, den och sen den förra vi var till, de var ju ett stamhemman från början. Och det här var ju en av de tre, och sedermera fyra hemmanen som Ringsuteby var uppbyggt utav. Och den här har sina anor i sent 1500-tal, tidigt 1600-tal. Så det är ju en av de absolut äldsta gårdarna i byn här. Ettan, tvåan, trean och fyran. Ja. Ja. Och så har det varit Konsum här en gång. Ja, den första Konsumbutiken som de anlade här i Ringshyttan. Den hade de i en av de här flyglarna. Och vem som ägde huset då, det vet jag inte. Men, och jag vet heller inte hur länge det var affär här. Men det var nog några år i alla fall. Mm. För jag har själv bott i det här huset på övre botten där. Och då hade vi den här flygeln då som affären var i, inrymd i. Den hade vi som cykelbod och sådana där saker. Och faktum är att det luktar salt fläsk än idag. Inne i en längst bort här. Va? Mm. Så där förvarar de sina sill och fläsktunnor och sånt. Mm. Det är inpyrt i väggarna. Ja. Och i likhet med den förra så var också det här tjänstemanna. Det blev tjänstemannabostad. Ja.
Och här bodde bokhållare och en byggnadsingenjör också, Elofsson, på senare tid. Mm. Chauffören bodde här också? Han bodde i den här flygen. Ja. Ja, det var Harry Bäck. Ja. Han bodde i den här. Det stämmer. Det är väl vad vi har att orda om den här. Ja. Och fortsätter till nästa gård. Ja, varsågoda. Då går vi vidare. Ja, vi kanske går där uppe va? Ja, kan vi göra. De ligger här uppe. Ja. Då går vi så här. Ja, det här är nummer 3. Och här bodde ju en del utav arbetarna då vid gruvbolaget. Eller vid sågen var det väl? Kanske. Ja, det är också på senare tid. Det var väl det här också någon form utav Bergsmansgård. Ja. Som de andra två som vi har varit till. Men i modern tid i alla fall, eller ner på 30-talet kan vi säga, så bodde det folk som jobbade vid sågställen. Och Sven och med hans söner Sven och Bengt Johansson. Och flygen här var här bodde Tore Kullberg. Ja. Och före det, före honom, så bodde rättare Bäck här. Jaha. Också så att det. Och jag vet, det här bodde det, det var två lägenheter här, för den här dörren, det var en tant som bodde här när vi flyttade in här nere i 61. Ja, då vandrar vi mot 4. Vi går vidare. Nummer 4. Och här föddes den 1 november 1840 en pojk som kommer att betyda mycket för Ringshyttan. Men inte bara för Ringshyttan utan för hela bygden i omkring Nora. Nämligen Johan Johansson som har dokumenterat mycket av bygdens historia. Och vi ska titta lite närmare på det här, de här husen. Ja, nu är vi på gården till den pietetsfullt renoverade nummer 4. Och här är det fritt från ogräs, rent och fint och precis som det ska vara på en gammal bergsmansgård. Och vi står här med ägarna, Björn och Gunnel. Och vad ska man heta när man bor i Ringshyttan om inte Ring? Det är ju ett passande namn. Och den här anrika gården, ja du vet att Johan Johansson är född här. Vet du nog mer om gårdens historia? Ja, vad vi har förstått så byggdes den vid 1740. Det finns inhugget i ena flygeln ett årtal 1740. Och sen vet vi gällande Johan Johansson att det var hans föräldrar som bodde här och det var hans far som renoverade den på 1800-talet. La på brädfodring vad vi har förstått då. Och sen finns ju en del av den gamla Johan Johansson-vägen som löper förbi här bakom den östra flygeln. Där kan man fortfarande se allén kvar. Mm. Det är väl så mycket som vi vet ungefär. Ja, ni har kanske inte haft så lång tid att lära in det här heller. När kom vi har ju hit? Bott här i 3 år nu. Mm. Ja. Och det har ju varit rätt omfattande renoveringsarbete som jag håller på med. Jo, ni har haft en hel del att göra här vad jag förstår. Och det är exteriört ni har gjort. Ja, vi började gjort exteriört. Det har gått åt ett par säsonger för att renovera den och måla den exteriört. Mm. Och nu håller vi på interiört också. Ja. Och jag har byggt upp ett kök och badrum och håller på med lite rum och lägger golv och sådär. Vi har sågat upp breda plankor nu så vi ska kunna försöka återställa rummen i det skick som de troligtvis kunde sätta ut. Man renoverar väl, gjorde en renovering, det ser ut att vara någon gång på 50-talet när man lade i nya, spontade, ganska smala brädor. Och tyvärr rev upp alla golv. Men nu försöker vi ersätta dem med breda plank som vi har
fått en bondsåg och såg upp åt oss. Ja. Nej, men det är roligt att kunna återställa det i det skick. Ungefärligt skick i varje fall. Ja, visst. Man kan ju veta ungefärligen hur det har. Ja, man får ju försöka välja material och tekniker så att man kan återställa det någorlunda autentiskt. Nu har vi flyttat oss ett par hundra meter och kommit ner till hörnet. Den här byggdes 1858 byggdes som skola, men blev sedan bostad för lagårdsfolket. Stribergs gruvbolag drev ju också ett jordbruk med inspektor, rättare, lagårdskar och allt vad därtill var. Och vi ska gå en bit bortåt här och träffa en som har minnen ifrån den här tiden. Hej, hej, Rune Johansson. Ja, det här måste ju efter alla dessa år väcka minnen. Ja, många minnen. Oj, oj, oj. Huset är ju ganska likt som det var på den tiden. De här fönstren, de fanns inte. Nej. Nej. Men för övrigt så är det ungefär detsamma. Ja. Det här fönstret, andra fönstret som vänster, det kommer jag mycket väl ihåg. För att det var vårt köksfönster och vid det så hade vi en utdragssoffa. Och där låg jag och morfar om nätterna. Och det där har morfar berättat om. Jag kommer ju inte ihåg det här. Jag var ju bara 4 år, skulle fylla 5 det året. Vi kom hit 1928. Och han berättar hur det var på nätterna. Jag vart ju kissnödig ibland. Ja. Och då berättade han om det. Att jag vaknade, pojken, han reste på sig, stod kaprak i soffan. Putta, sa han. Ja, och då var det bråttom. Ja, din far, morfar här, han var då lagårdskar här. Ja, det var. Kogubbe som det hette i folkmun. Ja, alltså han hade ju hand om en mycket stor besättning och sådär. Och det var ju naturligtvis ett ansvarsfullt jobb, men det hängde nog kvar lite grann det där med kogubb. Ja. Det var nog bara så. Ja, jo, det var ju den vanliga benämningen. Ja. Och jag tror inte man menar något elakt med det här. Nej, utan det var det nog inte. Det var vedertaget. Ja, ja. Ja, så framlevde du dina barndomsår här då? Ja, här bodde vi väl från 28 till, ja, vad kan det vara, 35. Eller någonting. 36 tror jag. Ja, ja, det var när jordbruket lades ut på arrende då som, ja, just det, just som arrendatorn flyttade hit. Ja. Och då kom vi ju ner till gamla rättarbostaden. Ja. Och det ska vi väl också göra ett besök vid. Mm. Och vi ska ta och vandra iväg. Ja, vi har ju en sak här. Vi har ju det väsentligaste, och det var väl kanske lagården. Ja. Och den kommer vi väl inte in i här nu, men vi kan ju åtminstone ta en titt på den. Hur den ser ut idag utvändigt. Mm. Så då vandrar vi ner. Ja, nu är vi vid lagården. Där din morfar arbetade. Ja. Och för en lagårdskarl, hur tedde sig en arbetsdag på den där tiden? Vi är ju inne på slutet på 20, början på 30-talet. Ja, jag vet ju att han gick upp vid 16:30 på morgonen. Och så slutade han 6-tiden på kvällen. En lång dag. En lång dag. Och det blir ju, ja, vad blir det, 13,5 timme. Men så hade han ju raster, så man kan nog säga att, ja, 10 timmar höll han nog på. Ja, ja. Och så hade han en ledig söndag, var tredje söndag hade han ledig. Om han fick någon ersättare.
Det kunde... Ja, det har varit 70 timmar i veckan. Ja. Så det kunde hända att han fick jobba någon månad utan en ledig dag? Ja, jag menar. Och så många timmar. Ja. Och jag frågade honom om det där att, men hur var det att jobba så där mycket? Ja, sa han. Han visste ju inte om något annat. Ja, det var bara så. Ja, ja. Ja, dåligt betalt alltså. På den här tiden. De hade mamma och morfar tillsammans 148 kronor i månaden. Och så hade de fritt husrum och vedbrand som det hette. Och två liter mjölk om dagen. Mm. Det är knappt en timlön idag. Nej, det är klart det är ett helt annat penningvärde, men om man räknar ut efter det här, det var någonting fruktansvärt dåligt. Ja. Ja. Det var ju ingen latman som gör. Nej. Var du med och hjälpte till här? Ja, det var det lilla det. Jag var så het. Morfar, han ville, jag skulle hjälpa till och dra ner hö i de där luckorna där i taket, men jag jobbar så hårt så svetten stängde kring mig. Pojken, han får inte hålla på med det, han förstör sig. Jag ville nog komma ifrån det. Ja. Som syns så sportas det och tränas en del här i Ringshyttan. Hur var det på din tid? Du var väl med här? Och, ja, det var mest fotboll på den. På den tiden? Ja, visst var det. Ni spände på ett gärde? Ja, under mycket, mycket enkla förhållanden. Vi sparkade här faktiskt. Ja. Här satte vi bara upp pinnar. Jag var ju inte gammal, jag var ju inte mer än 13 år när jag flyttade härifrån. Ja. Ja, men och, roligt var det. Ja, och då som vi sa, när du flyttade härifrån, ja, så började du sen så småningom ägna dig åt, dels har du ägnat dig åt konstant verk, men så var du under ett antal år i nöjesbranschen. Det började väl med att du härmar folk, olika röster. Och sen i revysammanhang så skapade du en figur, Nicodemus Pettersson, som ju sysslade med alla tänkbara ting. Han ville väl göra sig bättre än han egentligen var. Ja, det vill han. Och han var ju också ishockeyspelare vid något tillfälle. Och där var det ju någonting speciellt som hände när ni låg under där. Och... Ja, just det. Ni låg under. Ja. Ja, det här var ju 52. Och han hade suttit i utvisningsbåset sedan 49. Ja, han var otroligt spelsugen. Ja. Ja. Ja, då förstår man att det hade varit fart på det. Ja, det blev fart. Han sopade banan om hon spelade. Och han hade ju blivit mycket, mycket bättre om vi hade hunnit få ett bonskris. Ja, så var det på den tiden. Ja, det var det. Ja, sen kan man ju undra hur det var här senare. Här bildades ju sen Stribers sportklubb 1939. Och man spelade fotboll på Bergavallen. Och så kom hockeyn in och då måste man ha is naturligtvis. Där har också spelats bandy på Dammsjön. Men nu behövdes det ju kanske lite mera ordnade förhållanden. Allan Nilsson, då kom den här rinken till, ishockeybanan. Ja, det var nog 57 då. Ja, 57-58 var det. Och du var med och iordningställde det här? Ja, då. Det var jag. Och har jobbat med det här? Se till att isen fungerade? Ja, det fick man alltid göra. Ja. Både natt och dag. Ja. Så du var med och byggde det här också? Eller ja, i ordningsstället? Alltihop. Ja. Åtskilliga timmar nedlagda här. Ja, jag vet inte. Johnny Norling räknade ut det där. Det var flera tusen timmar som jag hade på det här. Ja. Alltihop då på ideell basis? Ja, på slutet hade vi ju kommunen. Ja. Och det var ju de som sköts.
Ja. Men jag sköt ju i alla fall. Ja. Jo då. Tills det sen så småningom blev slut på spelandet här och... Tills det blev slut på spelandet här och flyttades vidare. Det behövs spelare också för att det ska kunna bli en ishockeymatch. Och tre spelare från den här tiden har vi här. Vi har Göran Sjöstedt, Leif Broman och Sven-Ola Svensson. Ni var aktiva här ungefärligen samtidigt. Spelade tillsammans. Ja, det gjorde vi. Vi började väl här då när de bildade den här ishockey igen i Siberg. Ja. Och sen höll ni på här några år. Ja, det har jag gjort. Jag var borta några år. 3, 4. Ja. Annars har de lirat hela tiden. Ja. Och det här laget... gjorde bra ifrån sig. Ja, på det gjorde vi. För att vi började ju i division 4. Och vi hade väl spelat bandy många. Va? Så vi hade mycket gratis. Ja, ja. Och 1962 tror jag det var vi vann lilla DM i ishockey. Mm. Och 63 vann vi ju division 3. Gick upp i division 2. Ja. Där. Och då fanns ju bara två allsvenska serier i Sverige. Ja. Du var borta så några år, det var inte med dig som en Nikodemus att du satt i utbildning. Ja, det kan man säga. Det kanske man gjorde också. Delar den här. Nej, jag var nog borta när de gick och vann trean. Då var jag i utflygen. Ja. I lumpen och den. Ja, ja. Om vi skulle göra så här att vi låter er prata lite minnen. Det måste ni ju ha mycket utav. Ja, vi kan väl... Någonting alldeles speciellt som ni... Vi kan väl ta det där när vi vann trea. Ja. Första tävlingsmatchen i nya ishallen i Örebro. Spelade vi DM mot ÖSK. Mm. Låg i allsvenskan. Vi låg i trea. Ja. Då var man ju lite stolt. Och in och titta på Brynäs och Leksand som inväg i ishallen då. Och så talade de om att första tävlingsmatchen går mellan ÖSK och Stigars SK. Mm. Det är en fjäder i hatten. Ja, det kan du vara. Ja. Men någon viskade i mitt öra här att även stolen har fläckar. Hur var det med det där Morgårdshammar? Ja... Det fanns en del fläckar. Ja, det var ju egentligen inte så konstigt. Vi fick stryk med 22-2. Ja. Och, men vi hade ju en 7-8 man att spela med. Så det var ju tungt att spela. Ja. När man var trött så fick man byta plats. Bara, så att det skulle gå runt. Ja. Det gick bra i början när vi var uppe i tvåan. Men sen tappade de sugen lite allt eftersom. Va? Jag vet att vi var upp till Avesta en torsdag kväll. Med två kedjor och tre backar, va? Och fick stryk med 18 nätter uppe, va? Så att vi vart för lite folk. Ja. Lite skador. Ja. Ja. Men det är väl också svårt att hålla igång så här. Därför att man tänker sig att det är ingen större plats. Det här. Och det finns en begränsning på. Jo, men då fanns det väl en del. Vad hade vi? Karlskoglingar en del? Hade, ja. På den tiden. Ja. Fem stycken från Karlskoglingar. Ja. Och ni hade väl inte råd att... köpa in spelare som det finns möjligheter till idag. Det var ju som när vi vann trean då, när Karl-Erik gjorde det. Ja, uttalade i telefon. Då tror jag Kalle vart avstängd för det. Ja. Vi spelade här emot Gullsmedshyttan och de skulle vi ju vinna över då. För det var ju, vi hade spelat bra mot dem. Och sen började matchen och då sa Bengt-Åke Ramström att det här där vinner ni nog, sa han, för att ni är ju bättre än oss. Och vi gick ut och spelade och vi fick stryk med 6-0. Mm. Men då ringde de från Färingsbro och frågade hur resultatet stod. Ja, sa Karl-Erik, vi ledde med 4-2 eller vad han högt igen. Och de ledde där nere i Färingsbro, men de tappade poäng mot Sturehov. Så att vi vann serien på det. Mm. Men då var Karl-Erik
Jag tror han fick... Ja, hur lång avstängning han fick, det vet jag inte. Men det vart några... Han fick ett straff för det där. Mm, ja. Men de har ju lika gärna kunnat skicka hit någon som har tittat på matchen. Ja. Mm. Och så gick det då. Och det var ju vi stolta över. Ja. Ja, det är klart. Dåliga träningsförhållanden hade vi. Det fanns ju ingen konstruset här. Nej. För mig när vi skulle börja första matchen, då hade vi inte ens is här. Va? Mm. Fick ju ligga och åka till Bofors sena kvällar. Mm. Fällingsbro, ja, Örebro. Ja. Än han inte på oss bodde. Ja. Det också ibland. Mm. Ni var helt beroende av vädret helt enkelt. Ja. Var det en mild vinter då? Ja, det kört. Och det har ju Striversborg bara ända tills det har varit den här konstfrusna här. Ja. Så det är ett under att de har kunnat hålla på. Mm. Märkligt. Ja. Och nu så... Ja, nu spelas ingenting där. Inte här. Nej. Vi flyttat till Nora. Vi flyttat till Nora. Ja. Och det skulle ju då kunna betyda att... idrottsepoken är slut här, men det ser väl ändå ut som det skulle kunna i alla fall finnas en liten spira i det här Ringshyttans det finns is här på vintern nu. Nu så det går att åka här alltså. Det gör det. Det gör det. Ja, visst. Det är föreningar som spolar upp. Så det finns ju. Ja. Så det finns ju en liten möjlighet det kan aldrig bli något. Att det inte dör ut helt i alla fall. Det är så pass att vi kan glida runt. Men sen har det blivit för dyrt att hålla igång. Ja, alltså, jo, det blir socken är ju fruktansvärt. Ja. Det är svårt för de här små klubbarna. Ja, men vi spelar och åkte till Grims och Luleå och det här. Det finns ju ingenting kvar. Nej. Ställorn och... Det finns ju inte ett lån där. Det finns ju inte ett lån där. Ja, det är bara hytta som är kvar. Ja. Mm. Och Linde. Eller Fors. Ja. Mm. Annars är det ju dumt. Så att det är tufft. Ja. Mm. Det är synd, det skulle behövas. Jo, men det kostar ju pengar. Nytändning, ja det är ju det idag. Allting kostar. Gruvbolaget gick ju här, mycket folk som jobbade. Såga hade mycket folk också, va? Så att... Det fanns ju många på orten på den tiden. Mm. Där. Och sen finns det väl inte sådana som Allan heller idag som ställer upp ideellt och jobbar. Jag ska tala om för en gång när Sturehov var här och spelade. Och då var det kanonlis och det var ett par grader varmt. Då kommer det fram en Sturehovare och frågar mig, men har ni aggregatet? Ja. Ja, då sa jag att vi har inga aggregat. Men så fick jag ju heta Karlsrusna Allan på det. Ja, det är synd, men det är också samtidigt roligt att minnas den tid som har varit. Man har ju skillnad på folk. Mycket ungar överhuvudtaget. Väl. Jag tittade just på ett urklipp innan jag åkte och då stod det division 3 ishockey drar mer folk än allsvensk bandy. Mm. Då spelade vi en match här när vi vann 3:an och hade mer än vad ÖSK hade i bandy i Örebro. Ja. Så att, jo visst, då var det just nu. Det var många som hade glädjestunder åt oss på den tiden. Ja. Vad hade ni för plats i lagen? Ja, jag var ytter forward. Mm. Jag åkte på sarg. Ytterforward med. Mm. Ja, jag spelar både ytterforward och back. Det har varit ungefär 50-50. Ja. Kanske spelar mer forward i början än vad jag har mot slut. Mm. Ja, ni ska ha tack för att ni ställde upp. Tack. Ja, det som var Stribergs sportklubb har idag blivit Ringshyttans IF. Och då har ju namnet Ringshyttan kommit in i bilden. Och en av de drivande krafterna där, det är Lisbeth Ivarsson. Och när började ni den här verksamheten? Vi började hösten 99. Några familjer här i byn som hade tröttnat på att se det här huset förfalla och ingen is fanns det till barna på vintern. Och så det hela, det var väl att vi skulle dra igång och ha is.
till ungarna på vintern. Mm. Så det var därför vi startade. Mm. Men så det här kommer att växa ut nu då och bli... Ja. Och kanske redan har gjort det. Ja, nu har vi haft två vintrar med bra is och mycket ungar som har varit här och åkt skridskor. Och midsommar har vi firat, två år här nere. Och en ungdoms- och barnverksamhet försöker vi att dra igång här nere i huset då. Ja. Så vi ska försöka få fart på byns barn. Ja. Mm. Och det är inte bara vinterverksamhet? Nej, utan vi ska försöka på sommaren också. Sommar- ja. Verksamhet här. Ja. Kanske det rent utav återuppstår både ett fotbollslag och ishockeylag. Det vet man aldrig. Nej. Det vet man aldrig. Nej, det är väl inte så riktigt... långt sträcker sig inte i det. Nej, det är väl inte riktigt. Ett fotbollslag har det väl varit lite idéer om i alla fall. Ja. Men att... Ett litet knattelag och tjejlag som skulle kunna spela. Ja. Ja, jag hoppas att det går vägen. Ja. Tack ska du ha för att du kom. Tack. Ja, nu ska vi leta rätt på pappa Åke förresten. Var vi nu har honom. Ja, där är han. Där är han. Mm. Där är han, ja. För att vandra och titta på ytterligare ett utav husen här. Ringshyttan. De äldre husen, ja. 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 Han är kär. Vi har ju stor katta. Ja, då har vi stannat till vid en utav de äldre byggnaderna här i Ringshyttan. Det är lite skugga där inne på själva gården, men vi har ju en vacker gavel här bakom oss. Och vad finns det att säga om det här stället? Ja, det finns mycket att säga om det här, men om man försöker få det från början så köptes det här huset och den här fastigheten, ska man väl säga, köptes in 1847 som övergruvfogdeboställe. Man sökte efter en övergruvfogde därför att man hade bildat Stribergs gemensamma gruvförvaltning. Och det var flera gruvor och nu skulle de samlas under en hatt. Och det var flera sökande, men man valde en som hette Kysel. Han kom ifrån Norberg, hade varit gruvfogde där uppe. Och han var inte kvar mer än ett år. Sen slutade han vantrides väl här, eller vad det var för skäl, det vet jag inte. Och sen efterträddes han av en ifrån Bofors, en tjänsteman ifrån Bofors som hette Berggren. Och den, han var kvar i 19 år här. Man köpte det här huset av en nämndeman Aron Larsson och betalade 12 000 riksdaler banko för den. Sen köpte man dessutom ett halvt hemman Ringshyttan nummer 2. Det här, det var från Ringshyttan nummer 4. Och det betalade de 6 000 riksdaler för. Det var ju ett gammalt hus det här från början och de fick rusta upp det här. Det var torvtak och det var lite sådana där saker, så att det kostade ju på en hel del pengar. Och till den här gården då så skulle den här gruvförvaltaren nu, han skulle också ha möjligheter till kor. Han fick ha 3 kor, han fick ha 1 häst och det behövde han inte betala för, det är något arrende. Men skaffade han sig flera djur så då skulle han få betala för dem. Det gjorde den här Berggren, men han slapp betala för dem. De tyckte han var så duktig så de efterskänkte honom det här. Sen flygel där borta nu, som den var väl inte med på bilden, men den östra flygeln. Där inrättade man på vinden ett spannmålsmagasin. Man tog hem sill, ärtor och spannmål och sålde till gruvarbetarna. Inte för att det skulle bli billigare för dem, för det struntade förvaltningen i. Utan det var att de skulle inte lockas och fara till stan och ta ledigt en massa timmar ifrån arbete. Utan de skulle kunna vara i arbete hela dagen och sen skulle de kunna gå hit och handla. Mm. Så det låg ju sådana skäl, lite produktionsskäl bakom det hela. Sen blev det här kamrersbostaden.
Sen blev det så småningom kamrersboställe det här, och då var det Herman Pettersson hette han som var kamrer här, en högljudd och väldigt barsk man. Och han efterträdde så småningom utav Larsson. Och Larsson, han var den sista kamreraren som vi hade här när vi slog igen gruvan 67. Och han fanns kvar här med ett par tre år till då, skötte lite försäljningar och så vidare. Men sen såldes det då till en privat ägare, och den är idag Ekman. Ja. Gunnar Ekman med hustru som äger det här. Och för att kunna filma det här avsnittet så har vi fått slagit hejt på en traktor som slår gräs här. Jag är inte traktorn, men man använder traktorn och har någonting som man kan slå gräset med. Och här brukas då fortfarande jorden utav Björn Fransson. Stämmer det? Sentida bonden Pavel. Ja. Som har, hur länge har du hållit på här? Ja, det är snart 20 år nu. Oj. På det 19 året. 19 året. Ja. Ja. Och du har inte bara det här, du har lite... Nej, vi har hela byn. Hela byn. 18 hektar öppet. Ja. Totalt. Så det är, jordbruket lever fortfarande kvar kan man säga i viss... I vallproduktion, så vi kör ju hö. Ja. Vi har ju ingen spannmål. Nej. Det är viss mån så lever den gamla byn. Vi har stått här och pratat lite om var vi ska fortsätta. Vi har ju avhandlat gruvan och jordbruket som var legat under Stribergs gruvbolag. Men det fanns en del till som Stribergs gruvbolag sysslade med. Och det var skog, så att det är lämpligt att vi besöker sågen. Men först då ska vi låta Björn starta sin traktor och fortsätta det avbrutna arbetet. Ja, kära vänner, i och med att Björn Fransson försvinner med sin fina traktor långt bort i fjärran, såg ni förresten sonen Emil som gick till vänster där och agerade fördräng på gärdet. Så är filmen del 1 om Ringshyttan till ända. För er som vill se den trevliga fortsättning, för det finns nämligen en sådan, och den har vi här, del 2. Ni bör lämpligen förpassa er, eller vad säger man, till fotocentralen i Nora, där ni till ett facilt pris kan inköpa del 2 av Ringshyttefilmen. Välkomna, säger filmaren. Ha ha ha!